i sista minuten. Den dansen jag hittills har missat. Baile Banderos, tamburindansen. Om jag har förstått rätt så är det ursprungligen en dans för män, men i Vilanova del Sur och i många andra katalanska städer har det idag blivit en dans för flickor. Vilanova del Sur i Katalonien. Idag så har vi den stora dagen 5 augusti, löftesdagen, som ger sitt löfte till sitt skyddscentrum Jungfru Maria, vit som snö.